Kanal 5 presenterar toppfilmen. Det finns en sak i livet som Simon Wilder ångrar. Men genom en slump bereds en möjlighet till mat. Do you want food? I'll bring you some. Och husrum. What's that? A house. Looks like the regular garden variety to me. Och ett tillfälle att möta sitt förflutna. I want to see my son. And he's in that band. And he wants to see you. I don't have a father. Se Lära för livet ikväll klockan 9 här i Kanal 5. I sommar fyller Kanal 5 10 år. Detta firar vi genom att ge oss ut på sommarturné. Kom dit också med ett annat som privatpersoner. Vi ses. Vår egen nöjesbåt kommer att resa runt i Sverige fullastad med underhållning. Låt tv-kändisar från Kanal 5 blanda din drink i vår turnébar. Ja, mycket alkohol är så här. Se Claes och Lenny i kramgoa killar. Utmana ortens bästa atleter i Pepsi Max Jump. Dessutom blir det liveband, tv-inspelning och mycket mer. Mycket nöje i sommar med Kanal 5. På onsdag den 28 juli besöker vi Visby. Presenteras i samarbete med Holgersson och Kanal Digital. Världens genier presenteras av Dov. Döm aldrig hunden efter håren. Det här ser väl ut som en fullkomligt vanlig husvagn. Det är det inte. Denna husvagn är nämligen skapad för att klara av färder både till land och till sjöss. Man måste ju ha omväxling på semestern. På med utombordsmotorn först och rodret sedan. Och så är det dags för en kanalfärd i det underbara sommarvädret. Vem kan ana att det egentligen är en husvagn som så elegant kliver vattenytan? Knappast någon. Den här campingbilen är också smart. Ta av taket så blir det en fiskebåt från vilken man kan fånga middagarna under semestern. Doff, det smarta mobilabonnemanget från Telia. I think people are obsessed with owning things, man. Owning means so much responsibility. If you buy a house and get married, you're gonna need, like, furniture, man. Because most chicks don't dig sitting on the floor. So then you're gonna need a job, and you'll have to get up at, like, 12? And then the boss pushes you around. You don't own me, man. I believe in individual freedom. That's why I rent all my stuff from Thorn. For a few bucks a month, I get everything I need. Free service, free delivery. Hell, I don't worry about anything. Thank you, Thorn. Mamma var liksom noga också med att det skulle vara lugnt, va? Och det var det även när jag var liten. Och cornflakes har jag alltid varit med. Det är en bra frukost, helt enkelt. Det är krispigt och gott, va? Frukost. Det är inte frukost utan Kellogg's cornflakes. Nu kan du känna dig trygg redan från dagens första stund. Känn friskheten hos de nya deodoranterna från Fa. Med aktiva substanser och exotiska, inspirerande dofter. För ännu mer aktiv friskhet. Tryggheten du söker. Doften du drömmer om. Hela dagen. Fa. Det har kommit ett helt nytt tuggummi som gör dina tänder vitare. V6 White tar effektivt bort missfärgningar på dina tänder, orsakade av till exempel te, kaffe eller läsk. Och det smakar otroligt gott. V6 White. Den enkla och goda vägen till vitare tänder. Kom ihåg V6 du också. Hej och hjärtligt välkomna återigen till våran toppfilm. Och vi ska här få se en film som heter With Honors, Lära för livet. Som har en lite intressant regissör. Det är han, Alec Kechishian, märkliga namnet. Det var han som gjorde den här Baby Madonna, som omtalad.
Och detta är hans första spelfilm efter det. Och den handlar om en student som håller på med sin uppsats. Och det är alla som pluggar på universitetet, ni vet hur jobbigt det är. Och han blir av med enda papperskopen han har till en uteliggare som bor down in the sewer. Det är Joe Pesci som spelar den rollen. Och han, mot mat och husrum och lite andra tjänster, så ger han tillbaka blad för blad uppsatsen till vår stackars student som spelar, så Brendan Fraser, som jag tror kommer bli 2000-talets stora skådespelare. Det är han i Mumien, ni vet, han är mycket bra. Ser bra ut också för er flickor. Moira Kelly också med den här filmen, och jag säger mycket nöje till allihop nu med With Honors, Lärare för livet, med Brendan Fraser, Joe Pesci och Moira Kelly.